22, 2221 Använd kvadratkomplettering av bestäm lösningarna till ekohonen. Så har vi a där nu då. Så har vi x upphöjt till 2. Och där med 4x. Och där med q. Och sen lika med 0. Uh, q är en konstant så so jag vill inte ha q där så adderar jag accepterarie med q. Så so den här blir 0. Så so har vi x upphöjt till 2. Och där med 4x är lika med negativ q. Om jag gör rätt så med kvadratkomplettering så jag måste jag ha halva på den, halva på andra termen i kvadrat. Det gör vi också på andra leden i kvadrat. Så har vi x och x eh, om vi har gjort rätt så har vi x adermed 2 i parentes i kvadrat är lika med. Om vi ändrar då så har vi 2 upp till 2 är 4 här med q så är det lättare. Om vi tar rutan ur till båda så har vi den. Då blir det x adermed 2 är lika med eh, positiv, negativ, roten ur 4 minus q. Om vi subtraherar med 2 till båda, subtraherar med 2, så har vi... Jag kastar om ordningen bara, så har vi negativ 2, adderar med negativ, adderar och, och subtraherar med roten ur 4 minus q. Så vår x sub 1 är negativt 2 adderad med ruten ur 4 minus q och vår x sub 2 är lika med negativt 2 så det är med ruten ur 4 minus q. Ja, vi tar b. Så är det så här. X upphöjt till två, adderar med px, adderar med q, är lika med noll. Q är um, konstant så jag vill inte ha dem. I vänsterled så flyttar jag till högerled så att den här blir noll. Då har vi x upphöjt till två, adderar med px, eh, adderar med... För att hitta den sista med kvadratkomplettering så får vi halva på den här i kvadrat är lika med e, p Kanske det inte är så lätt att se att det är p. Jag gör om p dividerar med 2 i kvadrat subtraherar med q. Så har vi om vi har gjort rätt så har vi första termen är x, adderar med p och, äh, p dividerar med 2 I parentes, i kvadrat. Så har Vi eh, Vi behöver inte förenkla den. Det kan vi göra som det är, så de är konstanta ändå. Så har vi p. Uh, i kvadrat dividerat med q. Om vi tar roten ur av de båda. roten ur av de båda. Så har vi x adderna p dividerat med 2 eller lika med positiv roten ur p dividerat med 2 i kvadrat minus q. Tar vi, om jag kan bara göra så här då så att det blir lika med där. Så Tar vi subtra här har vi p dividerat med två. Båda led då, därför att det är en konstant också. Så den här blir noll. Så har vi x är lika med negativ p dividerat med två adderar med negativ och positiv. Nej, adderar med och subtraherar med p dividerat med 2 i parentes i kvadrat här med q. Som ni ser nu, den här sista här den här, den här sista heter pq-formell som ni kommer att jobba nästa Det är en, nästa avsnitt. Som ni ser nu, redan x av 1 är lika med negativ pi dividerat med 2 adderar med och subtraherar med p dividerat med 2, i kvadrat minus q, och x, oi eh, det är ju som slår var det är arar där. Jag ska bara där. Med. Och den p dividerat med 2, och det är härarna. Exakt lika. P dividerat med 2, i kvadrat minus q. Och Den här egentligen, den här B som fråga B, det är ledning till, till pq formel Jag ska härleda också, härleda. pq formel senare, det finns två uh, formel där, pq formel och uh, ABC-formel heter det. Men uh, lösningsformel heter de tillsammans.